Det är oroliga tider vi lever i. Rysslands brutala anfallskrig mot Ukraina påverkar hela vår del av världen. Och EU har infört sanktioner mot Ryssland. Och vi som land stöttar Ukraina och deras rätt till frihet och självbestämmande. Sverige står på tröskeln till att bli medlem i NATO. Och i och med det inleds en ny era i svensk säkerhetspolitik. Vår tid rymmer även andra stora uppgifter. Den höga inflationen leder till ett svårare ekonomiskt läge. Vi ser våld till följd av olika gängkonflikter. Det sker på olika platser runt om i Sverige och drabbar också syskon, föräldrar och grannar. Men även skolor, arbetsplatser och företag. Och det är en fråga för hela vårt land. Hotnivån har höjts vad gäller risken för terrordåd. Och det kräver varsamhet och samverkan. Samtidigt fortsätter klimatet att vara en ödesfråga för Sverige och världen. Allt detta ställer höga krav på er. Att fatta väl avvägda beslut för medborgarnas bästa. Det finns många problem att lösa, men med ålderns rätt vill jag också säga detta. Vi har tagit oss igenom svårigheter förut tillsammans. Om vi lär av historien har vi goda möjligheter att göra rätt framåt.